Ja, där ska jag egentligen vilja ge ett riktigt, riktigt tråkigt diplomatiskt svar, men vi känner att vi är så beroende av samtliga spelare i våran första femma. Men självklart så blir Martina Stålvant väldigt viktig för att sätta igång vårt spel, både offensivt och defensivt. Khedira har varit väldigt, väldigt stabil och blir ju såklart också viktig. Men de bidrar med många olika saker. Faria är vår bästa returtagare och varit bästa poänggörare under semifinalserien. Så att ja, det är väldigt svårt att plocka ut enskilda spelare, utan vi har byggt hela tiden på att alla måste bidra. Så att det är jättesvårt att plocka ut någon speciell. Ja, där blir det kanske lite lättare. Vi har full respekt för många spelare i Solna. Katarina Andersson har varit riktigt bra mot oss och är en fantastiskt bra spelare. Och det är klart att det vore... Ja, henne har vi problem med. Det har förmodligen för Solna en betydelse. Vi har jobbat konsekvent på att inte egentligen bry oss om saker som vi inte kan påverka. Och det här är precis en sak som vi inte kan göra någonting åt nu. Vi har gjort några av våra bättre matcher i den här säsongen i Solnahallen och i Täljehallen, som har varit de två, alltså för alla andra, mest svårspelade arenorna. Så att vi känner oss 100% tillfreds med att spela i Solnahallen, och vi tycker om den arenan. Så att jag kan inte säga någonting annat, men helt ärligt så känns det inte som ett stort problem för oss. Solna är för mig det absolut mest välorganiserade laget i damligan. De har en tydlig struktur i allting de gör. De vet vad de verkligen letar efter i sina anfall. De har ett aggressivt bra försvarsspel. Och offensivt då, som sagt, strukturerade, tydliga. De vet sina styrkor. De matar in bollar på Katarina och Christie. Och är även beredda att ta de skott som behövs utifrån. Så att det ser väldigt, väldigt bra ut när de spelar. Och mycket tydlig struktur och bra execution av sina anfall. Jag tror att returtagningen blir en avgörande faktor, och även jokrar, alltså spelare som man kanske inte riktigt räknat med från början att de kommer att vara en faktor, utan spelare som kommer från bänken. Det kommer också bli en väldigt fysisk serie. Det är två lag som vill springa och hålla ett högt tempo. Det börjar för roliga matcher, men också alltså fysiskt krävande matcher. Så att det blir självklart en utslagsfaktor också, vilka som orkar bäst.